Uppgift om att addera kraftmoment i två dimensioner. Läs först uppgiftsformuleringen noga. Det står att vi har en jämvägsbom som väger 100 kg, motvikten väger 250 kg och masscentrum är G2. Bestäm resultantkraftmomentet kring B. I uppgiftsformuleringen står också uttryckt tydligt att det är belopp och riktning. Alla vektorer har belopp och riktning. En här uppgiften är en skiss. Men en del studenter har lite svårt att förstå vad det skissen egentligen visar. Särskilt skissen i boken har ännu mer detaljer än vad jag har ritat här. För att bena ut vad som är viktigt hjälper det faktiskt att tänka sig en riktig järnvägsbom. Nu på morgonen så gick jag ut och tog kort på en järnvägsbom. Försökte lista ut var den är här i Karlstad. Och I uppgiften ser man bommen från sidan. Men vi ser att bommen här är tänkt att rotera kring den här axeln. Om vi tittar lite noggrannare på motvikten så är det verkligen en motvikt. Man har skruvat dit några tunga plattor. Och Själva axeln, som jag pratar om, ser ut så här. Och Nu tänker en del studenter, oj, måste jag vara expert på järnvägsbommar för att klara den här kursen? Nej, men kom ihåg att försöka göra en modell av verkligheten. Så om du får en uppgift på tentan och du inte förstår vad den visar, så är det alltid okej okay att fråga om. Vi ska tänka oss en riktig järnvägsbom. Det är en del av övningen att skala bort det som är oväsentligt för att lösa uppgiften. En del av sina uppgifter i boken kommer i par. Att räkna ut kring A är uppgiften just innan. Och A kanske man tycker är mer naturligt. För det här sammansatta systemet roterar knappast kring punkten B. Men det var det som var frågan. Att kunna skala bort oväsentliga detaljer är jätteviktigt i många sammanhang. En övergripande metod för att göra det är friläggning. Det är alltså att rita ett friläggningsdiagram, eller Free Body Diagram, som man redan börjar nosa på i Hibbler i kapitel 3 och kommer in på riktigt på i kapitel 5. Och det var ganska klart att det som är här uppe, som dekorationer, spelar inte riktigt roll för den här uppgiften. Så vi ritar bara bommen och motvikten. Och Så tänker jag med en linje runt konturen på det sammansatta systemet Bom plus motvikt. Och Då spelar det inte så stor roll vad som är inuti, för de här sitter ju ihop. Och Här kan det hjälpa oss att tänka på hur det kan se ut på riktigt. Så nu ska vi räkna ut resultantkraftmomentet kring punkten B på det här systemet. Då har vi M1G som verkar här och m2g som verkar här. Jag gillar att skriva symboler i mina skisser och skriva siffrorna på sidan om. Det är inte nödvändigt men det visar sig vara väldigt hjälpsamt. Särskilt om du vill göra en enhetsanalys, en dimensionsanalys. På samma sätt vi skriver in längder. Om jag har 05 meter och insisterar på att skriva in det då kommer mina uträkningar stå 0,5 och jag glömmer bort att det var en längd. Så hur ska vi nu få ut resultantkraftmomentet? Som det står tydligt i uppgiftsformuleringen. Ett kraftmoment är ju en vektor. En vektor har alltid belopp och riktning. Så den här vektorn, i två dimensioner kan en potentiell vridning bara ske antingen medurs eller moturs. och En sån vridning representeras som en vektor in eller ut ur skärmen. Moturs är ut ur skärmen enligt högerhandsregeln. Jag brukar välja medurs som positivt, men det är helt valfritt. Du kan välja moturs som positivt om du vill. Så Resultantvektorn får vi som summan av de enskilda kraftmomenten. Och Vi har bara två kraftmoment här. Ett från den här kraften och ett från den kraften. Tänk tänkte verkningslinjen här. Alltså mot URS, mot klockan. Medan den här, relativt B, går MED URS. Men eftersom jag har valt MED URS som positivt så kommer den här att ge ett negativt kraftmoment. Som är kraften gånger hävarmen. Och det här är hävarmen. Så kraftmomentet från den här blir M2G gånger B. Med plustecken. Nu är det bara att stoppa in tal. I de här tidigare uppgifterna gör jag det, men det ska alltid vara med i en redovisning. Så Den första blir 100 gånger 9,82 gånger 2,5 Newtonmeter. Den andra blir 250 gånger 9,82 gånger 0,5. En del studenter är väldigt oroliga för att det ska vara 9,82 eller 9,81. Ja, I New York är 9,81 en bättre approximation. I Sverige är 9,82 en bättre approximation. Och Jag lovar att ditt betyg på tentan kommer inte att påverkas alls av om du använder 9,81 eller 9,82. Så Totalt blir det minus 1228 Newtonmeter tycker jag är ganska bra på tentorna att man är ganska många värdesiffror. Kanske inte 10 decimaler, men så här många ungefär. Men det är helt okej förstås att avrunda till ett par värdesiffror. Det här var ju en vektor. Och beloppet må vara 1,2 meter, Men vad är riktningen? Det fanns ju bara ut och in i skärmen för den här vektorn som beskriver den här vridningen. Och eftersom jag har valt plus med medurs och det blev minus, så är svaret moturs. På engelska heter det counter clockwise. Ibland skriver man ccv för det här ordet. En väldigt viktig fråga nu är att det här resultantkraftmomentet är ju inte noll. Så börjar den här snurra. För att vara i jämvikt så måste det finnas ett balanserande kraftmoment som så att säga, tar ut det här. Så hela systemet kan vara i momentjämvikt. Så det här som vi ritat kan inte vara en komplett friläggning. Men i Hebel så börjar vi komma in mer på den frågan i kapitel 5. Men det är viktigt att redan nu förstå vad vi håller på med. Vi har räknat ut vad resultantkraftmomentet är som en upphängning måste hålla emot för att den här inte ska börja snurra. Och sen om du repeterar det här efter kapitel 5, eller i samband med kapitel 5, gör gärna 4.15 den här uppgiftens kusin. Det är alltså att räkna ut resultantkraftmomentet i punkt A. Och svaret blir inte samma som det här. När ni inser att kraftmomentet är olika olika punkter, övertyga dig själv att vi ändå kan välja kring punkt A, eller kring punkt B, eller kring någon annan punkt för att testa i en vikt, förutsatt att vi har kraft i en vikt. I våra jämviktsuppgifter så kan du välja vilken punkt du vill för att räkna momentjämvikten. Men det är tack vare att vi också antar kraftinvikt. Så vikt. Så är abstrakt studenter, försök gärna att bevisa det för er själv med hjälp av vektoranalys. Beviset är en rad.